heter Ted Forsström och det här är Kaj Korke. Jaha. Och vi gör många olika saker. Kaj är ju författare och jag är producent på Yle och sådär, men vi är kanske mest kompisar. Ja, vi är som vuxna karar, men vi är ändå kompisar. Mm. Och så skriver vi böcker tillsammans också. Ni har fått några av dem i presenter, så att varsågod. Grattis! Ja, ni har ju fått då den här Virala genier, eller på finska Viraligt neråt. Det här är första delen i den här Zoo-serien, och så har ni också fått del två, om ni pratar svenska. Hjärtattack heter den. Mm. Och det betyder ju att ni borde ha läst del 1. Fast egentligen så funkar det lika bra att börja från del 2 också. Man hänger nog med. Ja. Oj, det är ju en komplicerad fråga. Kanske det är brist av riktiga jobb eller på något sätt så här konstiga, nördiga intressen som sen spårar ur i något skede. Ja. Eller ensamhet, så här begynnande alkoholism. Ja, nej, men nu är det ju roligt framförallt. Alltså, ja, just man får hitta på saker och att få liksom skapa sin egen värld. Det är ju oemotståndligt. Så handlar ju om högstadiet, och det är ju en väldigt speciell tid i livet. Det, kroppen muterar, det börjar växa päls och det uppstår blodiga kratrar i ens face. Och så ska man lära sig matematik samtidigt. Och vi var ju inte kanske de populäraste killarna i högstadiet. Nej, det var väl kanske lite oklart vilket djur vi var. Att var vi liksom flamingon eller var vi lejon? Ja. Och det är ju inte lätt att veta. Nej, men så behandlar just såna här frågor. Att vem är man? Vad vill man bli? Vem ska man vara kär i? Vem ska man tycka om? Hur ska man bli populär? Och det är en kille som heter Justus som har blivit väldigt populär genom att skapa ett fenomen som heter waffling. Han bränner sig själv i reven med ett waffeljärn och så blir han stor på YouTube. Och bokens huvudperson heter Atlas och han tycker att det här är ganska störande, för han skulle ju gärna också bli populär. Ja, men han skulle vilja liksom bli populär genom någonting kreativt, inte just att kanske brännmärka sig på internet. Och det är lite störande för honom. Det här är ju framförallt alltså en rolig bokserie. Vi tycker ju att det är väldigt roligt att skratta och det är väldigt roligt att titta på roliga saker tillsammans. Och det är det vi har på något sätt gjort i de här bokserierna. De är fyllda med roliga teckningar, roliga topplistor. Tanken är ju att på varje sida så ska det finnas någonting att skratta åt. Ja, det ska vara så här att man öppnar den var som helst och så ska det finnas något dumt eller korkat. Eller intressant. Ja, det är ju en utmaning att gå i högstadiet. Det är ju, varje dag är ju fylld med livsfara och man kan ju göra fel på många olika sätt. Och den här boken kanske har några bra tips på liksom hur man ska ta sig fram genom vardagen i högstadiet. En lite sån här överlevnadsguide. Om man tänker sig att högstadiet är en sån här en främmande plats där man inte vet vad det finns för regler. Mm. Så här kanske det finns lite överlevnadstips här. Den är ju spännande, den här boken. Alltså Atlas, vår hjälte, han ska vara med i ett skolstyrelseval och han tävlar då mot skolans populäraste kille, Justus. Och de tävlar inte bara om ära och berömmelse och en plats i styrelsen, utan också så här handlar det ju om att vara kär och vem som ska få den tjej och kille som man gärna skulle vilja ha. Så det är ju spännande. Högstadiet är spännande. Det är ju svårt idag om man tänker så där på läsning, alltså att det finns så mycket annat man kan göra istället. Man kan, när som helst kan man gå och kolla på Netflix och se på de största filmerna eller de bästa tv-serierna, eller man kan starta upp sin spelkonsol och spela de häftigaste spelen. Och då är ju på något sätt så här böcker så där liksom svårt att konkurrera med det. Jag tänker som Kobe Bryant. Han höll ju på med Mamba Mentality. Har du hört om det? Mm. Ja, men det gick ut på att man ska bli bättre, att man ska hela tiden vilja bli lite bättre än vad man var dagen innan. Och det är ju svårt att bli bättre hela tiden. Men jag tror att om man läser en bok så blir man 1% bättre. Så att då kan man ju räkna själv. Om man läser ett antal böcker så då blir man ett visst antal procent bättre. Jag tror att det här är ett ganska lätt sätt att bli en bättre människa. Läs böcker. Mm, jag håller med.